Nu ska vi kika på hur det ser ut när man loggat in. När man väl har kommit in med sitt inlogg så kommer första sidan se ut så här. Och här kommer man kunna se hur mycket producerar just nu. Så det här är en momentan siffra. Det här är precis just nu producerande anläggningen så här mycket. Just den här kunden har batteri så han har lite fler möjligheter att se förbrukningen i huset. Men för er som inte har batteri så kommer det endast vara den här produktionen. Nedanför här så får vi lite mer historik. Här har vi under dagen så ser man att den har kommit igång ungefär 7:30 på morgonen. Och så kommer man kunna se hela dagen hur produktionen ser ut. Har man till exempel mycket träd, mycket molnigt så kommer den här kurvan vara lite hackig. Medan en solig dag så kommer den vara väldigt mjuk och fin. Det man även kan se är lite längre bak. Man kan gå till och se dagsvis. Så har anläggningen varit igång ett tag så kan man jämföra lite dag för dag hur det ser ut. Man kan även backa ännu längre bort och se månadsvis. Så kan man jämföra till exempel, har man haft igång den i ett par år kan man jämföra månad med månad sedan. Och så kan man backa ännu längre och se hur har varje år sett ut, hur mycket har den producerat. För er som har batteri så kommer ni även kunna se som sagt produktionen. Ni kommer se hur mycket tankas ur från batteriet. Och tänk på att det här är ju momentant, så det här är precis just nu. Man kommer kunna se köper vi in från nätet. Nu ser ni att det går en pil som går från nätet ner till huset. Alltså betyder att man köper in lite energi här. Och så ser man hur mycket förbrukar huset just nu. Så här har man lite mer översikt över sin förbrukning och hur mycket batteriet laddar och laddar ur. Har man till exempel en jättehög produktion under dagen men inte så hög förbrukning så kanske en pil går från produktionen till batteriet istället. Här nere kommer ni även se lite mer med historiken. Här kan man till exempel se totalkonsumtionen. Så det här är hur mycket huset har konsumerat. Och tänk på att här är historik under dag. Här kan man precis som annars backa och se, ja men är det jämför olika dagar. Här kan man även se om det är någonting som ser annorlunda ut. Så. Man kan även se hur mycket el gick direkt från solpanelerna till huset. Alltså hur mycket använde jag direkt, inte sålde ut på nätet. Det blir den här blåa stapeln här. Och vill man gå ännu längre så kan man se batteriets funktion. Att här ser vi att den här kunden har börjat ladda sitt batteri ungefär vid 2:30. Och laddat hela vägen till ungefär 4:00. Och så sista stapeln här är när batteriet laddar ur. Så då har den här kunden valt att börja ladda ur ungefär 7:30 på morgonen. Så här finns det lite inställningsmöjligheter, men så här ser det ut för er som har batteri. Tackar!